Det är få öar vi skandinaver vet så lite om som Sardinien. Och då är det ändå Medelhavets näst största ö. Därför känns det än mer spännande att åka hit. Ofärgad av förväntningar, fördomsfritt upptäckande och redo för nya intryck. Och vi blev tagna med storm. Något annorlunda med vår resa på Sardinien är att alla utflykter vi gör och alla platser vi besöker inte ligger mer än en timme från flygplatsen. Men trots att vi rör oss på en så liten yta så känner man att vi sett en stor och varierande ö. Vi börjar på Sardiniens vykortsobjekt nummer ett, stranden i Stintino. I work in an advertising agency and I've done a lot of shootings at beaches, but this is one of my top five beaches, yes. You can't afford to miss it. The view is astonishing. It's everything a beach should have. Stranden brukar kallas italienarnas Maldiverna, eller en bit av Karibien i Italien. Och det är inte svårt att förstå varför. Omgärdad av en ringmur hittar vi en av Italiens mysigaste städer, Alghero. Staden, som har omkring 40 000 invånare, har liksom hela ön en rik historia. Många har regerat här innan Sardinien 1861 blev en del av det nybildade riket Italien. I den gamla stadskärnan finns ett myller av gränder, små butiker och kaféer. Det är Italien och romantik på riktigt. På promenadavstånd från centrum och precis vid den vågfria Lidostranden hittar du den här lilla svenskägda pärlan. På hotellet här är det lite kul också att delar av personalen talar svenska också. Det är ett familjehotell, det märks och det genomsyrar hela verksamheten. Vi har ju varit här flera år tillbaka och det är mycket samma personal som man känner igen och så vidare. Vi är nästan lite kompis med. Jag har redan rekommenderat bekanta att komma hit. Precis som alla italienska destinationer så har maten en stor betydelse. En av vår resas största smakupplevelser fick vi på en så kallad agriturismo. Det vill säga ett koncept som är typiskt för Sardinien och som innebär att allt som serveras produceras på gården. Det känns unikt, smakar gudomligt gott och ger en inblick i det sardinska köket. Siamo all'interno dell'azienda agrituristica Samandra. Nella nostra azienda si coltiva, si produce e si trasforma. I nostri prodotti sono biologici, quindi di primissima qualità. Per questo vengono serviti e i clienti li accettano perché hanno dei sapori genuini e di primissima qualità. Och mer närproducerat kan det knappast bli. Hit kan man åka på en sardinsk afton. Direkt vid en egen sandstrand, omgivet av väldoftande pinjeträd, hittar du Hotel Punta Negra. Det lugna området ligger några kilometer utanför Alghero och är som gjort för total avkoppling. Självaste George Clooney har semestrat här och det är en fantastisk plats, avsides och privat. I think the best thing about this hotel is that it's really quaint and it's nice and peaceful. And the scenery is gorgeous. We're definitely going to come back again next year. We loved it. We don't want to go home. No, we want to stay. Och det här blir utgångspunkten för vår nästa utflykt. Att på cykel ta sig till Capo Caccia och Neptunusgrottorna är ett minne för livet. Vägen dit är, om än ganska jobbig, slående vacker. Och målet är väl värt all möda.
Man kan också via båt ta sig in till den mäktiga klippan som innehåller flera stora grottor, tunnlar och gångar. Man rör sig i en spektakulär miljö av imponerande droppstensformationer. Om vi inte visste något om ön innan vi kom hit så vet vi nu att det är en plats vi vill återvända till. En plats som italienarna själva länge haft som sitt eget favoritresmål. Som känns genuint och oexploaterat. Och där drömmen om kombinationen av de karibiska stränderna, de grekiska lundarna och den italienska maten blir verklighet.